Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Strukturpodden Klart. Det är jag som är David Stjernholm och idag handlar det om hur du kan skapa god struktur när allt är nytt. Men först, för några dagar sedan så meddelade Folkhälsomyndigheten att många covid-19-restriktioner som lagt en hemsko på samhället nu släpps. Det är mycket välkommet måste jag säga. Och för den föreläsare som jag märks detta direkt i det att mina kunder bokar fysiska föreläsningar igen. Så planerar ni ett fysiskt möte eller konferens i höst och vill ta ett inslag om struktur då, hör av dig till mig nu. Du når mig på davidstjernholm.com. David Jag ser fram emot att träffas, inte bara i form av en ruta på en skärm, utan på riktigt nära håll. Att skapa en god struktur när dina arbetsuppgifter är välkända, det är en sak. Men hur ska du göra för att arbeta strukturerat när allt är nytt? Du har ett nytt jobb och du har fullt hårt att lära dig allt och förstå hur verksamheten fungerar. Eller har du rent av startat en ny verksamhet där du och dina medgrundare bygger allt från noll och ingenting? Det är mycket i början, såväl när jobbet är nytt som när verksamheten är det. Och det finns knappast tid över till annat än det absolut mest väsentliga. Har du utrymme att skissa fram en plan eller en process över hur något du hädanefter ska göra ska gå till, så är det såklart en fördel, för då kan du på förhand se att det hela hänger ihop och att du får med allt som behövs innan du skriver till verket. Men, sällan finns den tiden. Gräm dig inte för det, utan byt perspektiv. Istället för att du skapar strukturen först och utför sedan, utför det nya på det mest strukturerade sätt du i stunden kan tänka dig och skapar den egentliga strukturen allt eftersom. Gör så här. Nästa gång du ska göra något nytt som du kommer att göra fler gånger, gör det med den goda strukturen som ledstjärna och dokumentera under tiden hur du gör. Alltså, när du skapar en ny sorts dokument för första gången som en del av den nya arbetsuppgiften, fundera ett kort varv på vilken lagringsplats för det som i det långa loppet blir den bästa. Hur ska dokumentet namnges så att du lätt kan särskilja det från kommande dokument av den sorten? Vilka personer eller roller gör du bäst att involvera i den här fasen i den nya processen? För varje moment, notera hur du gör. Fyll på en enkel steg-för-steg-checklista, rita en flödeskarta bit för bit på lättast möjliga sätt eller dokumentera hur arbetsuppgiften går till i denna första version på det sätt som du tycker är enklast. När arbetsuppgiften är slutförd, stanna upp ett ögonblick och fråga dig blir detta bra? Kommer du på något som du skulle kunna göra bäst i att göra på ett annat sätt nästa gång, justera då dokumentationen av hur du gjorde. Spara den där du har dina checklistor, processkartor, latunder, rutinbeskrivningar och liknande strukturhjälpmedel. Nästa gång som du ska göra det nya, som inte är fullt så nytt som förut, gör det inte från minnet bara, utan ta fram dokumentationen från förra gången och följ den. Kommer du på något bättre sätt att göra ett moment, justera igen. Allt eftersom blir strukturen bättre och du kan utföra arbetsuppgiften med högre kvalitet. För om du skapar strukturen successivt med allt det nytt så blir du inte hindrad i din iver att lära dig allt det nya eller bygga den nya verksamheten. Samtidigt tar du vara på de erfarenheter du gör och du sätter allt eftersom en struktur som håller för att sprida till andra, till dina kollegor eller till de medarbetare som ska ta över när jobbet växer för stort för att du ska klara det på egen hand. Hur gör du för att smidigt skapa en god struktur när allt är nytt? Skriv till mig på david.stiernholm.com och berätta. Jag är nyfiken på att få höra om dina erfarenheter av det här. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.